Tjenare! Idag är vi på Komosse. Det ligger i de småländska skogarna. Idag har vi med oss Christer Hantilsson. Tjena gänget! Han har också en YouTube-kanal som heter... Ja, Filmmaking and Stuff tror jag. Filmmaking and Stuff. Christer Hantilsson. Ja. Och idag blir det lite matlagning också. Det blir en köttgryta med potatis. Låter detta spännande så häng med! Så här packar man alltså inte. Men vill man ha bra bildkvalitet så kan det bli så. Lite så här. Jag tänkte om du ville vara med på film så kan jag gå före och filma dig om du kommer mot kameran. Det löser vi alldeles strax. Jag får med skylten. Ja, nästa gång vi kommer hit så kanske vi kan ta en fika där. Det ser ut som att de bygger en ny rastplats. Ja, får vi se nästa gång. Har vi varit här en gång förut. Har en länk på där faktiskt. Det var ett par år sedan. Väldigt fint på de här stora fina mossarna vi har. Kan rekommenderas. Perfekt dag idag. Lite snö här på spången. Men det är inte halt. Jättebra. Moroten då? Flygplats. Fina vyer man får här uppe i fågeltornet här. Fantastisk utsikt. Som jag brukar säga, det är nästan som att vara i fjällen. Här är det Christer med och ska ha igång sin drönare. En bild på dig.
Jag kan nog starta upp på en gång. Ja. Ja, det blåser en del här ute på mossen. Men nu ska vi in i skogsdungen här och laga lite mat. Hoppas att det är lite lä där. Ja, vinden kommer ju därifrån så det ska nog bli bra i rast. I vindskyddet där ska bli bra. Vinden ligger rätt för det. Här kommer lite behind the scenes innan vi spelar in. Där har vi min rigg där med mikrofon och allt då. Så har jag ju mitt lilla bord och det här. Sen har vi ju Christer då, han har ju ställt upp där borta. Han har där borta och han har hängt upp sin mikrofon där. Han är överallt. Ja, det är för många prylar egentligen, men det är kul. Men ska bara lyssna på ljudet, för det är ju också viktigt, ja. Så att man inte har fångat något som man inte vill fånga. Ja. Så nu ska vi göra en liten soundcheck innan vi börjar. Ja, idag blir det ett lite annorlunda matlagningsprogram, för vi har ju med oss Christer då. Han gör en liten behind the scenes också, va? Så att om han dyker upp lite i bakgrunden i kameran så får ni bara tänka bort han. Han är inte där egentligen. Ja, så vi skulle ju göra köttgryta med potatis idag. Och då ska vi ju använda potatis då. Det har vi ju torkat förut. Det vet ju ni hur man gör det. Och sen ska vi ju ha grönsakerna som vi torkade på livestreamen häromdagen. Det var ju fantastiskt roligt. Lägger vi en länk där till den. Så kan man gå in och titta hur jag gjorde dem. Och sen är det lite annat smått och gott där. Men vi börjar ju med att få igång elden. Då tar vi såna här bomullspads. Det har jag ju visat förut. Man har dem, fångar de ju upp gnistan väldigt, väldigt bra. Lägger två sådana där för att verkligen fånga upp det. Sen börjar mitt tändstål bli väldigt dåligt. Så att jag satte den. Det blåser kraftigt idag med, så vi får hoppas att det här fungerar. Så. Vi har lite vatten. Sådär. Så ska vi ha. Eftersom vi är två idag då, så blir det ju två påsar att laga. Samma problem som alltid och hitta öppningen på de här. Open åt det hållet. Så, så ska vi ha decilitermåttet där, så vi får lite vikt i påsarna, så blir det lättare att se sen. Och det är ju torkad potatis då. Det har vi också en länk här uppe där hur man gör det. Det är ju väldigt, väldigt bra att ha med sig, men det tar lite längre tid att få dem att svälla upp. Så att man får ha lite mer tid på sig ute. Så. En deciliter potatis i varje del. Och så ska vi ha kött. Idag kör vi torkad vanlig nötfärs. Eftersom egentligen i en gryta ska man ju ha ett långkok, men det är ju svårt att ha med sig liksom det. Det är ju enklare med köttfärs, det har man. En halv deciliter. Kommer komma snart en film på, jag ska torka lite ny
nytt kött. Kör vi lite kycklingfärs nästa gång. Och det går att använda till det mesta. Det kommer, håll utkik. Så. Och så ska vi ha de här goda grönsakerna som vi gjorde förra gången. De var fantastiskt goda. Jag provlagade den här rätten här om dagen och det blev väldigt bra. Kör vi en halv deciliter, det är ungefär 30 gram. Och det motsvarar, ja, vad blir det? Det är tre dubbla i alla fall. I verkligheten då. Så kan vi ha en buljongtärning för att få lite umami då, lite soja. Nu fanns ju inte det någon torkad soja så då fick det bli en sån här tärning. Och då tar vi en fjärdedel ungefär i varje. Så blir det väldigt gott. Väldigt bra. Så. Och så ska vi ha. Den tar vi först då. Lite gräddpulver. Kör vi en matsked gräddpulver. Och det är ju den här stora i det här kittet då. Och det är grädde. En. Finns att köpa på nätet. Det behöver man inte stå och torka själv för det är ju ett evighetsjobb. Och sen så kör vi lite majsenastärkelse, eller majsstärkelse heter det då för att inte göra någon reklam. Men jag kör ju med majsena då. Och där kör vi två teskedar. En. Två. En. Två. Nej, nu blir det väldigt rökigt framför kameran där. Men det blir det fint här. Jajamän. Bra fart där. Så långt får vi följa där. Sen har vi våra kryddor. Vänta lite med här. Vi tar lite tomat. Lite tomatpulver. Jag har min fusklapp här nere. Ungefär en tesked i varje. Det är ju istället för tomatpuré då. Så där. Nu är det bara lite småkryddor på. Kör vi ett lagerblad i varje. Det har man ju alltid i goda grytor, lagerblad. I lite speciell smak. Och de är ju redan torkade så det behöver vi inte ställa oss och torka och göra i ordning. Det är ju redan klart. Det har de ju förberett för oss. Så. Och sen ska vi ha lite vitpeppar. Kör vi kryddmåttet där. Ett halvt kryddmått. Det är inte hela världen om man råkar få i lite för mycket eller lite för lite. Man får ta lite efter tycke och smak. Och det här är ju... Vad händer nu? Nu gick min kamera i villa. Sådär, nu är jag tillbaka. Jag vet inte riktigt hur länge jag var borta men mitt batteri dog där så att... Ja. Vattnet han börjar koka här också. Nu ligger jag ju helt efter scenerna här. Ja, nu kör vi vidare. Vi hade haft i tomatpulver och vi hade i vitpeppar. Då kör vi svartpeppar. Det har vi här. Kör vi ett halvt kryddmått ungefär eller något liknande. Svartpeppar. Och så ska vi ha lite vitlökspulver kan man ha i med, det är rätt så gott. Har vi det? Måste lukta på kryddorna för
vitlökspulvret och vitpeppar ser ju likadan ut. Ungefär ett halvt kryddmått där med. Ja, då är det bara salt kvar. Och det kan vi köra ett helt kryddmått tycker jag. Det är mycket potatis och det är mycket grönsaker. Och potatisen är i och för sig lite grundsaltad, men... Så, då ska jag bara dubbelkolla på min fusklapp. Nej, det känns som att jag har med mig allting där. Jag vill värma på vattnet i några sekunder till där, så vi får det bra. Blanda runt kryddorna lite. Det är lite som klump. Fyller vi på här då, som jag alltid säger. Vi fyller på tills det täcker. Sådär, och lite till. Sen stänga in i taget där så att vattnet rinner ut. Då kan man släppa ur luften lite där. Skaka runt den. Då kommer nästa där. Ja, det blir nog bra. Det tror jag. Då ska vi haft ner dem i någon tröja eller något, men det hade vi ingen. Så vi lägger den där bara. Så håller de värmen en stund där. Så. Då ska vi ha på lite mer vatten här så vi kan dricka lite kaffe också medan vi väntar. För det kommer ju ta 20 minuter för det här svälla idag. Koka upp. Och så kör vi en kaffe. Kör. Bryggkaffe, jag tycker det blir godast. Ja, det blir ju inte lika gott som vad heter det? Som kokkaffe. Men jag gillar det här. Men kokkaffet, det blir så sörligt. Det blir så mycket att diska. Jag kör. Fyra skopor ska nog räcka till oss där. Så där. Nu har vi kok på kaffet här igen då. Eller kaffevattnet. Får vi... Ja. Det är så här de stora baristorna gör. På sidan där. Så där. Tar vi en liten kaffepaus här medan vi väntar på att maten ska svälla färdigt. Så syns vi om en stund igen. Så där, då har vi
druckit färdigt vårt kaffe här och väntat en stund. Nu ska vi se då hur maten blir. Oj, oj, oj. Det känns ju jättebra. Den får Christer, det blev lite bättre sås i den. Min blev lite torrare där. Så svårt när man kör på frihand. Det blir bra. Ska vi se hur det här smakar. Här gjorde jag en sked gaffel. Spork. Oj, oj, oj. Ja, det blev bättre. Ja. Om han modellen kunde hålla still. Nej, det blev jättebra. Oj, oj, oj. Vilken köttgryta. Frakta bara så du inte äter upp lagerbladet bara. Men det är ju inte giftigt. Men jag får ganska bra smak utav broccolin faktiskt. Mm. Det kan funka. Mm. Det här är ju inte det första av dina recept du äter. Nej, du har ju provat. Men om man säger så här, om man jämför den här då med en sån där köpepåse för 90 kronor. Då är ju den här mycket bättre. Andra gång. Man får inte den här konstiga eftersmaken som blir på den där som är frysbörkare. Sen smakar det ju alltid lite speciellt när det är torkat. Nej. Det blev helt klart ett väldigt bra recept. Det kan jag rekommendera. Instämma. Ja. Det är väl kanske inte så spännande att sitta och titta på när vi äter. Det kanske är roligt att lyssna på när vi pratar, men det blir möst runt också. Så vi klipper det här och så syns vi om en stund igen. Så där. Då har vi ätit och fikat färdigt här. Christer håller på att packa ihop de sista grejerna. Han har ju lite mer grejer med sig. Oj! En annan försöker ju packa lätt för att vandra. Han packar ju för att få bra bilder. Så det är ju både bra och dåligt. Det är tungt. Ja, men nu fortsätter vi våran promenad här. Och där, då är vi framme vid parkeringen. Det gick fort här när man går och pratar. Trevligt att byta lite kunskaper och lite tricks. Så det var allt från den här lilla turen. Så får ni gå in på Christers kanal och kolla också. Jag lägger en länk nere i beskrivningen också. Så ses vi i nästa film. Ha det bra så länge. Ha det gott. Hej.